Mi springo, vai. Spinner, spring! Spring, spring, bitch! Spring. Ah! Nej! Så här. Du tar bomben. Jaha. Jag rushar ut här. Igen. Det gick inte så bra förut, men jag hade ett dåligt vapen. Blocking är bra. Thought it was over. Men jag vet, men han är borta bara för att he is restarting internet. Okay. Där restartar sitt internet. No sussi. No sussi sus. Men alltså, vad fan är det? Alltså. Ja, men han sköt ju bägge headshot. Det här känns ju inte så. Jag fattar inte hur han kan skjuta med så. Jag måste se vad det är, vad man för rakt. Det är bara med som hur man aimar, det har nog också med K. Ja, får se hur jag tyckte jag. Damn! Ah, men. Nej! Ah! Nej! Tack! Nej! Huvudet varje jävla gång. Ett skott bara på höften bara, huvudet bara. Yes! Nej! Du som kastar elden nu. Du måste kasta! Planta bomben. Nej! Så! Kan du planta och jag skydda eller? Eller kör vi?